Hej hej, Linda här. Idag ska jag visa er hur man kan göra en sotning som inte är brun, den är inte grå, den är inte beige utan den är grön. För jag tycker att det är mycket roligare att använda färg och det är faktiskt väldigt, väldigt snyggt och det blir inte så. När många hör ordet färg så tänker de liksom på, ja men det här, det ska vara knallgrönt eller knallblått eller i alla färger. Men det behöver inte bli det, utan färg kan man även mena de här lite dovare färgerna. Matcha det med ett lite dovare läppstift och kanske en helt svart outfit. Då blir det mer som en accessoar än som en makeup. Och makeupen är ju faktiskt en accessoar. Precis som smycken och naglar och allting. Så ja, det är bara att hänga på nu då, så kör vi. Jag börjar med Too Faced Shadow Insurance som ögonprimer. Så, och sen så ska jag köra NYX nya, nu ska vi se vad de heter, Prismatic Shadows. Och då kommer jag att köra, eftersom det börjar gå mot höst, jag kommer köra lite höstigt. Och då kör jag färgen Jaded som är grön. Det är så. Och sen så kommer jag även att köra en lite ljusare färg som heter Mermaid, som jag kommer lägga i mitten av ögat, tänkte jag, för att få lite mera effekt på det hela. Så jag kommer börja med att lägga Jaded över hela locket. Så kommer jag använda en annan borste för att sudda ut det, för att det ska inte se ut så här, utan det ska vara schyssta suddningar. Skuggningar kanske det heter, inte suddningar. Sen brukar jag gilla att övergå i en annan färg också som inte är skimrig utan en matt nyans när man gör en sotning så här med bara en färg. För att nu har jag en skimrig nyans över hela liksom, locket och uppåt. Och då brukar jag gilla att gå med en mattare ton bara för att inte få det skimriga just upp till ögonbrynen. Jag ska se om jag kan hitta någon bra nyans. Typ som den här, den ingår i Melts Dark Matter Eyeshadow Stack. Och den kommer jag att lägga precis ovanför. För att jag vill inte ha skimmer upp mot ögonbrynen. Utan jag vill att det ska vara mattar. Det skimriga hör hemma på ögonlocken tycker jag, och inte egentligen så mycket längre upp än så. Jag ska lägga den här skuggan under ögonen också. Så kommer jag lägga den här skuggan även under ögonen för att fejda ut det gröna. Sen kommer jag använda Isadoras nya Smoky Eyeliner Waterproof Fine Dark Green och lägga i vattenlinjen. För en mer intensiv look. Jag lägger även den lite utanför. För då får man även en djupare blick. Och det är snyggt att gå många nyanser i samma färg, alltså då som nu många nyanser av grönt. Att man inte bara använder en färg utan faktiskt många färger.
Glöm inte att lägga kajalpennan i vattenlinjen där uppe också, om du har lagt på undre. Lägger man kajalpenna på övre vattenlinjen utan att ha lagt under, så kan det lätt bli så att den kladdar av sig, så det är ingenting jag brukar rekommendera till andra. Men har du lagt en kajalpenna under, så bör du också lägga över för ett snyggare resultat. Så, och sen så tänkte jag även lägga lite som en eyeliner, bara för att sota till det lite grann. Och få ner så mycket färg som möjligt mellan ögonfransarna egentligen. Så, den tänkte jag att jag skulle sudda ut också sen. Sen när du tycker att du har suddat ut kajalen ordentligt, så tänkte jag att jag ska börja att använda den här. Den gröna som heter Mermaid. Och den kommer jag lägga med en väldigt liten pensel. En sån här liten pluttis. Bara precis i mitten här. Lite grann för att få en snygg effekt. För det blir en väldigt fin effekt när man lägger ljus i mitten på ögat. Sådär. Då ska jag böja fransarna och lägga mascara. Jag kommer använda 5-in-1 Wonder Lash Mascara Waterproof från The One. Det är världens längsta ord. Mascara. Världens längsta mascara namn. Den kommer från Oriflame. Och den är vattenfast. Och jag tycker vattenfast är absolut bäst att använda när man vill att mascaran ska hålla sig böjd. Eller när ögonfransarna ska hålla sig böjda, rättare sagt. Eftersom att vattenfasta mascara då inte innehåller något vatten. Jag har sagt det här typ 500 miljoner gånger förut, men jag säger det igen för att jag slår ett slag för vattenfasta mascaror om man vill ha böjda fransar som håller länge. Och för att ta bort vattenfast mascara så är det bara att hitta en borttagning med olja i, eller helt enkelt bara använda en olivolja för att få bort det. För att då är det jätteenkelt och man behöver inte gnugga och hålla på, utan du förstör inte dina fransar, utan det är väldigt snällt mot ögonen och ögonfransarna. Nu är jag nöjd med mascaran och ska gå vidare på lite shading och highlighting. Ingen hardcore contouring, utan jag kommer bara skugga mina kindben lite grann, näsan, och bara göra så att jag får en fräsch look i ansiktet. Jag kommer använda Isadoras Face Sculptor If I Am Nude. Det tycker jag passar bra. Så tänkte jag ta en annan borste till näsan. Så en highlight tänkte jag att jag skulle använda. Och då ligger den nedpackad och den har gått jättesönder, min älskade Mary Luminizer. Titta, jag har kastat den i backen och den blev jättetrasig. Vilket jag såklart är jätteledsen över, men den funkar ju att använda i alla fall. Den lägger jag på kindben för att få upp lysten där. Även på näsan, pannan och hakan, lite på överläppen. Och sen så kommer jag gå på ett läppstift. Kommer också från Isadora. Ser ut så här. Det är från deras nya kollektion också. En nude shade som heter Cool Cashmere. Så ser den ut på. Och sen det sista jag ska göra, det sista jag alltid gör innan jag är klar med makeup, det är att lägga en rouge.
Och då lägger jag NARS blush i färgen Boys Don't Cry. Den ser ut så. Blir en väldigt naturlig rosig look av den här som jag tycker är fin. Och kan vara skön om man ska bättra på solbrännan och liksom få det att se ut som att man är solkysst lite längre än vad man normalt sett kanske är. Så där någonting. Så, den här looken visar väl egentligen att alla sotningar inte behöver vara svarta eller bruna eller grå, utan de kan även vara gröna. Och det blir en liten extra mysig så här look på hösten och kanske köra lite färgglatt när allting annat blir så grått och tråkigt. Så mer färg folket tycker jag. Och hoppas att ni gillar den här videon och att ni inte glömmer att prenumerera på kanalen, så syns vi och hörs vi nästa vecka igen. Hej då!